Så går jag och lägger den och ställer jag sig i putsen. Okej, Vitto. Kan du se? Jag är i putsen. Men jag vill inte välja. Ja, vi tar det såna. Vad ska jag göra? Nu säger jag bara lugnt. Jag säger... Pöla på bära. Lejla knarvi. Lejla knarvi. Sitta av mig. Lejla knarvi. Jag är i putsen. Kajux. Ja, Riko. Juu. Kasukka. Siis kun myyri teet ise uue. Mitä se myyri, mä teen ise uue. Se pedä kautta ronni vai mitä siellä? Maku peru. Maku. Ket lykkä ära ta sealt? Nyt! Tohka! Ära lökkus! Tule kun närvi vennikki läks. Tule vennikki niimoodi närvis nahve. Ket pole vastu hambaid ära puhui. Läksid närvi! Kyllä ära hakka aja, mulle ära, et see närvi ei läinud! Kus sa ei läinud? Meeri hakkas lõhtuma!